Varför händer ingenting? Varför är allt fortfarande i färg? Något stämmer inte. Nej! Det är helt uppenbart att det är defekt! Vi kan fortfarande ta tillbaka det som tillhör oss. Vi måste bara inse vad som är fel. Sourcens krafter och män är inte återställda. Vad föreslår du? Jag har förvisso en plan. Men det löser sig av sig själv. Stopp där! Hit Sourcen är odjur! Ett sådant oartigt uttalande ska du få ångra. Om vi inte krossar dig först! Kom då! Svart, tar du Sourcen? Härifrån genast. Du är klar med det här än. Men lägg band på dig själv, grönt. Vet du att vi måste laga Sourcen först? Att slåss med nu innebär bara fler risker. Tänker du fly av skum? Var så säker. Inte klar med den. Era fega kräk! Jag hoppas att bra skäl till din underliga glädje. Åh, men jag är glad, förstår du. För jag vet nämligen vad som är fel med Sourcen. Utveckla. Den stackars Sourcen verkar ha tappat sin energi när den frammanade våra motståndare. Den verkar helt sonika ha tappat sin essens. Jag förstår. Så den måste återställa sin essens. Universums grundläggande känslor. Just så. Och det går med veteligen att göra på två sätt. Antingen finner man en genuin källa till en sådan essens. Eller så förgör man den manifesterade delen i den här världen. Som vi bara tar och plockar isär de fega små äcklen. Om RGB förintas, återgår de till Sourcen och dess energi återställs, ja. Vi verkar ha vår uppgift utstakad.